Okej, hej allihopa och välkommen till en ny video. Idag så hade jag tänkt att göra en jätterolig video. Jo, ni uppskattar verkligen min förra NAKD-haul. Så därför kör vi en till idag. Jag brukar inte heller film här, så att ni får jättegärna kommentera ifall ni tycker om det här stället. Eller som på min förra NAKD-haul, då var jag liksom där. Så kommentera jättegärna vad ni föredrar. Så, där lägger jag den nu. Tänkte att det kan vara lite sött med lite färg. Okej, så jag tänker att vi börjar med koden. Så att ja, den här veckan så är det då Black Week. Ja, med koden Black Week, jag skriver det här, stora bokstäver. Så får ni från den 24 november, när den här videon då laddas upp, till 1 december. Får ni hela 30% rabatt med koden då Black Week. Så nu vill jag faktiskt flika in och säga här bara att koden kommer att gälla till 2 december klockan 9:00 på morgonen. Ja, jag fick veta det här först efter jag hade filmat videon, så det är därför det kommer ett litet inflikande här. Och NAKD kommer ha nu varje dag under Black Week nya erbjudanden. Så att varje dag så kommer det komma någonting nytt upp, så att alltså det är ju jätte nice. Och dessutom att shoppa på NAKD så kommer vara koldioxidneutralt under Black Week. Så att det kommer vara som både bra för planeten samtidigt som man kan få någonting mycket billigare. Så det är jättebra nu när vi måste verkligen tänka på naturen och den planet vi faktiskt har. Så det är faktiskt jättebra. Men nu tänkte jag börja med the good stuff. Alltså, jag är så extremt taggad på det här plaggen. Alltså, jag hoppas verkligen allt passar. Så ja, vi kör igång. Oj! Okej. Oh my god, var ska jag ens börja? Vad ska jag börja med? Vi kör den här. Så vi börjar med den här. Okej, så det här är då helt enkelt en sån här typ short klänning. Alltså jag tänkte att den ska vara lite cool. Och den passar jättebra med en annan sak jag ska visa snart. Men alltså, ja, den är så här vit och så har den sån här puffärmar. Så det är som shorta då, så att ni ser här att det är sån här short knapps grej här. Och sen så här är det ju som också så här som på shortor där. Och sen så i mitten vid midjan så finns det sån här resår som gör att man hoppeligen får lite form. Men ja, jag kommer att länka alla plagg nere i beskrivningen, så att ifall ni vill ha någonting av det här så är det bara att kolla där. Och ifall ni har glömt koden så finns den också där. Så det är bara att kika in. Men ja, jag tycker helt enkelt att vi sätter den på direkt. Okej, så här ser då den ut på. Den var mycket puffigare än vad den såg ut på liksom hemsidan. Eller vad jag trodde i alla fall. Men ja, det gör väl ändå att det är bra som sådär att man verkligen ser att det är puffat. Så det är inte bara som såhär något litet. Men ja, man kan ju välja att knäppa det här om man vill eller inte. Men jag har då valt att knäppa det för jag tycker att det är bra, för då finns det något slut som sådär. Så det är inte bara öppet och stort överallt. Eftersom att klänningen är ju som lite såhär större. Eller i alla fall på mig, men den ser som ut så här. Den är som inte tight då. På det sättet, men det trodde jag inte heller att den skulle vara. Alltså jag tänkte som sådär att på sommaren skulle den väl säkert vara som sådär cute. Men jag har tänkt ut den med en annan sak från NAKD. Så jag tror att det kommer göra att den här blir så mycket snyggare. Alltså den är ju snygg nu också. Alltså såklart. Alltså den är riktigt cute. Alltså jag känner mig lite som så här som ett litet kid i såna här gamla filmer typ på ett sätt. Men ja, jag tycker att vi kör till nästa plagg på direkten. Eller nu är jag plagg och plagg. Jag har faktiskt ett par skor. Oh my god. Nej men alltså, ser ni? Nej men alltså, gud så snyggt. Alltså jag hoppas bara det passar då. Så nu ja, det ser i alla fall ut så här. Just det, den här har jag tagit i storlek 32. Och det ena har jag tagit i storlek 36. Så jag tar minsta storleken på allting. Bara så ni vet. Nej men alltså wow hörni. Det passar ju. Det passar verkligen perfekt. Och det som är så nice är att det är också som så här typ ishvadera. Eller så, jag vet inte. Det är som tjockare. Så att man kommer ju verkligen inte få kallt i det i alla fall. Så, här kanske ni ser bättre. Men alltså gud så coola. Men riktigt nice.
Och sen så ser ni här fram, så det är som så här lite mer square. Ja, sen så har du då dragkedjan där, en liten bit. Men ni ser ju hur lång jag också blir. Det är ju nice, alltså klockan är faktiskt riktigt hög på det här. Oj, det tänkte jag inte ens på. Det är ju bra ändå. Som jag som är jättekort. Alltså ni ser ju skillnaden här och här. Alltså riktigt, riktigt nice. Så, näst på tur, vad kör vi då? Det ska vara bäst om jag kör på byxorna. Mm, det borde vara det här innan. Men gud så nice. Så då har jag då beställt ett par sån här typ läderbyxor. De har som så här slitt då. Där nere. Och jag har faktiskt inga, alltså inte några byxor som har slitt. Så att det är ganska sjukt. Men jag tänker helt enkelt att vi testar dem, den, på direkt. Okej, nu fick jag då ta och vika upp den här klänningen till en kjora. Men alltså, se vad snyggt det här var. Och alltså, de här byxorna. Alltså, skämtar de med mig? Det satt som en smäck. Alltså, ser ni också? Wow! Alltså, det finns inget som någonsin har passat mig som bra. Alltså, som i magen. Eller i midjan heter det. Men alltså, de här var så bra. Alltså, wow! Alltså, jag får ju som på riktigt kurvor här, typ. Så, de här slittarna då, är då på sidan. Det kanske ser ut som att de ska vara fram nu, i alla fall på den här. Men det ska vara så här på sidan då. Men alltså det här är ju som inte så snyggt när man har sockor. Men sen när man har ett par sneakers. Men alltså wow. Alltså den här skulle man ju kunna ha så här som en tröja. Alltså om det är så att jag inte typ använder det som klänning. Så kan jag bara som klippa bort den här vid midjan. Och i så fall använda den som tröja. Alltså det funkar ju också hur bra som helst. Så jag blev så nöjd med det här. Alltså jag trodde att det skulle vara jätte så här stora här. Men ni ser ju, de sitter ju verkligen riktigt, riktigt bra. Nej men alltså den här halen blir ju bara bättre och bättre hela tiden. Men ja, så nu tycker jag att vi kör på den här. Alltså den här är så taggad på. Eller jag är taggad på allt så att. Men så det här är då. Oh shit, den här kommer det ta ett tag innan jag fattar vad jag gör. Hold up a minute. Det här ska då vara en body i alla fall. Så vi ska försöka se hur den här går på riktigt. Vi återkommer, ni får se hur den ser ut på snart. Nej men alltså hörni, jag säger bara wow. Ja, så här ser den då fram till ut. Det är då en body så den går här. Under då. Men ja, så här ser den då där framut. Och sen, hörni. Alltså, hörni, ser ni? Men det här är ju så snyggt. Och så ser ni liksom. Där. Så. Nej, men alltså, det här är ju så sjukt snyggt. Alltså, den här har jag tänkt att jag ska ha på typ nyår. Och typ, alltså antingen. Alltså, de här byxorna ska ju liksom gå bra till det. Men alltså, se de händerna två ihop. Alltså, jag får ju värsta formerna, hallå. Like, who is this now? Nej men alltså, wow. Och sen blir det som så snyggt från sidan också när det är så här. Okej, okay, sådär. Alltså, den här var verkligen så snygg. Så nu till näst tänker jag att vi kör på den här. Alltså, oj, oj, oj. Nej, men alltså, ni ser ju här. Alltså, vilken snygging. Nej men alltså, gud. Jag har faktiskt ingen sån här större kavaj. Alltså ingen kavaj som är egentligen vanlig förutom den där. Men den använder jag aldrig mer. Men ja, så den ser i alla fall ut så här. Långa ärmar. Yes. Och så har den knapparna så här över. Två fickor. Och sen så här bak så har den som så här slitt där. Men nu tycker jag att vi lägger den på här. Nej men alltså shit, vad nice! Nej men gud, alltså vad snygg. Ja men alltså, oj oj oj. Ja men jag tänkte att annars så kan man ju också ha den här. Att man ska ha med de här byxorna. Det hade jag egentligen tänkt först ha på. De här byxorna och sen typ en spetstopp. Så kan man ha till fest. Men man kan ju som ha den här också. Och sen så när man tar av den så bara hello. Nej men alltså verkligen skitsnygg. Jag älskar verkligen den här gröna färgen också. Jag ska testknäppa den. Så här blir den då. Det var då en oversized blazer. Men alltså den passar verkligen perfekt. Den var som inte för stor
eller för liten. Alltså den var som perfekt. Och sen kommer vi till det sista plagget. Vänta, är jag oljan här igen? Alltså, åh. Yes. Så, till sist kör vi den här. Det är en sån här kofta då. Jag har ingen sån här. Så jag tänkte alltså varför inte passa på. Den har sån här ballongärmar också. Nej men alltså den här kommer vara så mysig och söt. Så jag tycker vi testar den på. Eller jag kan ju testa den här så här. Men gud så söt. Vet inte, ska jag ha upp den eller fast den? Ni får se. Okej, så nu är det ju då väldigt kaos i bakgrunden här. Liksom hello. Hej då! Så ja, men så här ser den då ut. Alltså ni ser ju, den är ganska stor. Så på det sättet kanske jag borde lägga fast den. Men så här ser den i alla fall ut. På så här uppknäppt. Alltså den är ju jättemysig och cozy. Alltså man ser ju jättemysig ut i den här. Men jag lägger fast den och så ser vi. Okej, jag lägger fast den bara en knapp nu. Men alltså det kan man också ha typ. Alltså det är som, den håller ju som ihop det ändå. Men det är som fortfarande syns av den där under. Men ja, så här ser den då helt enkelt ut på. Helt fastknäppt. Alltså det är skitbra. Vad händer med min röst? Men det är skitbra att den är som så här kortare. För liksom nu till byxorna, det slutar precis var byxorna också slutar. Eller byxorna börjar. Så att man får som ändå former och sådär. Men jag tyckte att det var lite snyggt att ha den som så här på sidan. Eftersom den är lite så större ändå. Ja, nej men alltså den här var ju jättecute. Alltså det hennan skulle vara en så perfekt outfit. Alltså den här vita stickade tröjan. Vad kallar man det här för? Jag vet inte. Och sen så de hennan byxorna och mina vita sneakers. Nej men alltså hur snyggt är inte det? Alltså allt blev ju så sjukt bra. Alltså alla plagg var jag skitnöjda med. Alltså Ja men alltså hörni, det här skulle inte ha kunnat gått bättre. Alltså det här blev ju verkligen en hit. Men ja, jag tycker verkligen att ni ska fara in och kolla in NAKD och se deras erbjudanden. Alltså jag kommer definitivt gå in och checka in deras erbjudanden. Men ja, så det här var då alla plaggen jag hade fått hem den här gången. Alltså jag är så nöjd med den här beställningen, eller vad man ska säga. Alltså verkligen skitnöjd. Ja, så glöm nu inte helt enkelt bort koden Black Week med stora bokstäver. Så får ni minus 30% rabatt på hela NAKD. Så ja, men hoppas verkligen ni gillar den här videon. Tumma upp för fler sån här hauls. Förra uppskattar ni i alla fall. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så syns vi i min nästa video. Hej då! Oh.